Belum. Yeah.
Ja, där var första period till ända. Vi är skyldiga att redovisa hemmalaget Trångsunds 2-0 mål. 19.08 är den första perioden, gör Trångsund 2-0, målskytt nummer 17, Jonathan Tapper, assisterad av 61, Helge Adel, samt 3, Malte Odelius. Skottstatistiken i första perioden slutade så här. Trångsund 12, Tullinge 9. Okay.
blockering. Samtidigt har vi ett önskemål från en trasslande bil. Vi vill att bil med registreringsnummer XRB9W går ut och flyttar sig dit för att en bil som inte startar ska få hjälp. Thank you.
Huddinge åt mot Ultralia. Thank you.
Nice. Thank you.
vänta in i rum 2. Utvisas med 10 Tullinge. Linus Söberg. 2 minuter för hans sportmanship. Hoppsa.
kommunal nation. Totalt 30, Tullinge 14.